Stoke. Var det som du ville eller vill du göra igen? Ja, vi kör det. Vi gör det igen. Den här siktar neråt nu. Lol. Ja, du är ju van att spela fotboll inför kameror. Stoke. Det fanns inte. Det var bra. Det var att... Är du nöjd? Mm. Okej. Okay. Uff, tripod nästan sönder. Det var det, tar du skolan?